God morgon allihopa och välkommen till en ny vlogg. Det är tisdag 9 november och klockan är 07:56 och ja, jag tänkte starta upp en vlogg idag. Så nu, det här är dagens outfit och sen kör jag ett par boots till knäna. Men nu ska jag till skolan, jag börjar om en kvart. Men vi får se när vi syns, kanske det blir efter skolan. Jag har i alla fall från 8:10 till 4 idag. Så ja, men vi syns efter skolan kanske. Okej, så där, nu har jag slutat skolan. Klockan är 4. This is today's outfit. Och just det, jag börjar snöa. Ni ser. Och nu har det börjat regna på det. Så slasket är på väg. Eller jag har rättare sagt, det är den här. Ja, åh fy, shit. Yes, men nu är klockan helt enkelt 4. Jag har haft, först hade jag modde, sen hade jag matte, sen hade jag modde igen. Och nu har jag haft 2 musik, eller musikal. Och alltså shit, man blir slut av musikal. Alltså det är så mycket improvisation. Speciellt de scenerna man är med i. Men det är bra att man börjar med det. Det blir nog snabbt klar sen. Vi har ju som varje dag. Så yes, nu börjar det snart likna något. Jag menar det är 2,5 vecka kvar. Ja, yeah. So that's sick. Men nu ska jag äntligen hem. Alltså shit, vilken lång skoldag ändå. Ja, den var 8 timmar, men ja. Jag menar, det har känts jättelångt. Och jag har varit i studiehandledaren idag också, mitt på dagen. Pratade lite om the future, men ja, det blev bara ännu mer komplicerat. Yeah, men nu jag får försöka se nu. Och så mina öron är så röda. Okej. Okay. Men ni ser det jämförelse. Jag fattar inte varför det blir jättevarma ibland. Okej, okay. Shit, samma. Nu ska jag hem. Och just det, hörni, jag ska äta pasta idag. Så kul, jag såg att Tone Sekelius hade lagat en sån här pasta och jag bara, shit vad nice, jag vill testa. Och sen igår så köpte mamma ingredienser så att jag kunde la idag. Så det ska bli pasta med champignon, lök och soltorkade tomater. Shit nice, jag hoppas det blir bra. Förra året, typ den här tiden också, så höll jag på med någon pasta, men det blev alltid riktigt dåligt. Ja, jag tröttnar lätt också på pasta. Det är därför jag aldrig beställer det på restaurang, för att jag äter lite och sen vill jag ha något annat. Och det är ju inte så ekonomiskt hållbart när man är på restaurang. Inte i alla fall jag som inte får någon. Får inte in något, det är bara far ut. Nej, men alltså jag måste skaffa mig. Speciellt nu, sen när man flyttar hemifrån så blir liksom, man kan inte jobba mer än för 300 per månad. För sen påverkas bidraget. Och ja, yeah. Okej, okay, shit samma. Oj nej! Vad är det här? Kameran, linsen, naja. Och det här har nu inte ännu farit bort. Vi får se när det någonsin far bort, men nu ska jag hem i alla fall. Det är redan mörkt ute. Ni ser ju hur ljust det är liksom. Har lagats, men alltså det är jättemörkt. Det är liksom mörkt när jag får till skolan och mörkt nu när jag ska få hem. Welcome to Finland. Och nu har vi också några från Frankrike som är här för att jag på sån här typ utbytes. Bara en liten stund. Jag vet inte vad det heter. Ja, i alla fall. Så att, det här är inte bästa väder att komma till. Men ja, det är vårt life det här. Ja, nu ska jag fara. Yeah, bye. Se vem jag hittar här. Åh, vad kallt det är. Ja, nu tänker ni att det kanske är direkt efter här, en stund efter jag slutar skolan. När klockan är 20:21. Alltså jag har blivit nappaholic. Hittar på någonting här nu, men okej, det finns inte något sånt ord, men alltså, I mean, I am the definition of it. Jag bara sover och sover och sover. Bara jag åt lite och sen nappar jag. Det är ju aldrig planerat, men det blir ju så. Men nu ska jag göra pasta. Okej, så där. Det blev inte pasta nu idag ändå. Ja, det blir inte så mycket content idag, men jag ska vlogga imorgon. Så ja, och jag bestämmer att jag gör det imorgon istället.
det blir mycket bättre. Ja, jag slutar ju ändå vid 1 imorgon, så att jag har liksom mer tid på dagen. Så att nu får jag bara köka smörgås eller sånt där för att köka något bröd. Så ja, nu har vi lite pasta här. Och sen så ska jag köra lite mer apelsin och så kör vi glögg i mängder. Okej, så där hörni, nu är klockan 11. Jag ska gå så. Ja, jag tänker imorgon, det är en ny dag med nya möjligheter. Så då kör jag Alin. Det blev lite si så där idag. Så väldigt, väldigt sorry for the bad content. Nej men alltså, typ jättemånga vloggar har blivit så här nu, men ja. Yeah. Vad ska man göra? Det är typ så här det ser ut, så att ja. Men imorgon så känner jag att då ska jag få saker och ting gjort. Yes. Men vi syns imorgon. Jag har en kort dag också, så att då blir jag inte så trött av skolan. Så jag har från 9.40 till klockan 1. Så jag har 2 lektioner och mat emellan. Så det är very good. Nej, men jag ser fram emot morgondagen. Vi syns imorgon. God morgon allihopa. Nu är det nästa dag, klockan är typ 9:15. Och ja, jag ska få iväg till skolan. Jag har först mode och sen har jag musikal. Men yes, vi har sån här white tema. Vi kör all white. För det är 50 dagar till Penkis. Eller 50 skoldagar. Så först har jag en sån här topp. Jag vet inte vad jag tycker om outfiten, men det fick bli så här nu. En sån här topp från en av Kore, ett par byxor från Shein. Och sen så har jag en, den här är inte som av vit färg, men det får nog bli så. Den här är från Veromoda. Så knyter man. Jag tänkte att vi kör all white. Jag har till och med örhängen, pärlörhängen white. Yes, men nu får vi iväg. Hur gick det? Jag ska bryta med. För det har praktik på Rex. Du. Okej. Let's go. Okej, så där hörni. Nu har jag slutat skolan. Klockan är 1. Alltså det var så bra. Vi kollar bara på film på Modde. Någon sån här. Jag vet inte. Det var typ någon asiatisk. För att alltså det var bara text. Så det var lite svårt. Jag typ inte så texten. Vad de sa. Men det var ganska interesting. Men yes, nu ska jag hämta brorsan och hans covery från Rex. Det har slutat för idag. Det var så skönt med att börja 10 och sluta 1 nästan varje dag. I wouldn't complain. Yes, okej. Okay. Nu är vi hemma. Hej! Hej, Mikael! Yes, men vi tog också en sån här bild vid Abby-soffan där vi hade, då alla har såna här vita kläder. För att, ja, som sagt, vi har såna här 50 dagar till Penkis. Så att, ja, då hade vi tema då med all white. Där har vi en liten sötis som väntar. Se, dörren är helt upp, men han ska ändå vänta på mig. Ja! Hej, Bicken! Väntar du på mig? Hej, nu går vi. Kom. Okej, tjena hörni. Nu är klockan 4:10. Jag har inte sovit. Det blir väldigt mörkt. Och det pappa håller på att möte där nere. Så därför låter det massa. Men klockan är nu i alla fall. Men jag sa ju 4:10. Men det jag har hållit på med är att skriva min läskompetens färdigt. Så det har jag gjort. Så det var ganska bra. Jag har nu hållit på med det då. Typ 2 timmar. Oj. Det blir på riktigt 2 timmar. Det är ändå länge. Men jag i alla fall. Jag har fått 1000 ord då. Så det är typ nästan 3 sidor. Men ja, det var, verkar som att det blev, eller det ska vara klart imorgon, men vi fick liksom uppgiften igår. Ja. Men jag tänker att jag gör det nu, så har jag det klart. Så yes, här ser ni min text och här har vi mitt
det här med, som jag skriver på timmen. Men jag liksom inser bara att det kommer inte gå bra. Speciellt inte läskompetens. Jag fattar typ inte något. Men ja, jag får ta det sen. Och jag vet ju att jag inte är så bra på mode, så att inte hade jag några högre förväntningar. Men ja, nu tänker jag att jag går ner och gör pasta för att mamma ska till gymmet. Där runt 6-tiden var det typ 5:30. Så hon behöver typ få mat i sig som inom en timme. Eller om en timme, ja. Något sånt. Så jag tänker att jag börjar pasta nu. Så vi sätter igång. Okej, så det här är då ingredienserna jag kommer att använda. I receptet var det liksom alla de här förutom den här och kycklingen. Men jag tänkte att så att det blir lite mer matigt så kör vi på lite kycklingfilé. Och just det, och såklart så ska det ju vara parmesanost också. Och det recept jag kommer att använda är från folkochfolk.se. Krämig pasta med färsk svamp och soltorkade tomater. Så yes, det är allt det här man behöver. Vägde jag här för att se hur mycket svamp vi hade. Och alltså det blev nästan perfekt. Det ska vara 300 gram. Här har vi 280. Men jag tänker att jag börjar koka pastan först. Okej, den här innehåller 6 portioner. Så ska jag väl ta typ så. Medan vattnet nu här börjar koka. Så tänker jag att vi bryr. Man ska köra dem tunt. Och sen stek i en het torrpanna. Och sen så ska också de här köras 250 gram. Och en lök. Okej, så där har ni nu. Är det helt skidande rent här. Jag diskar bort allting. Yeah. We're looking kind of great. Så yes, nu är klockan 8. Okej, jag blev typ klar för en timme sen. Men ja, det tog 3 timmar ändå sammanlagt. Men så kan det gå. Men det lämnar ändå ganska mycket över. Men mamma hann inte ät innan och få till gymmet. Så att, yeah. Det lämnar en del. Men jag menar mamma och pappa. Får ju lunch då färdigt tills imorgon. Vilket är bra. Jag menar de jobbar hemifrån så att de har ju som inte direkt någon bra lunch. Så yes. Men nu är det fixat och klart. Och nu. Liksen, vad har du där? Popcorn. You like that very much, yes. Så jag har lite popcorn. Och sen har jag lite godis här. Det är en godispåse här så jag bara... Okej, jag tar lite. Yes, så jag ska käka lite popcorn och godis. Nej, men jag har varit sugen på popcorn skitlänge, men jag har inte bara gjort det. Så jag känner att nu kör vi. Men jag ska nog försöka göra något mer idag. Jag tänker att jag kan hoppeligen börja på lite med matte eller redigera en video. Någon del av det för att jag ska ha åtminstone en video färdigt redigerad. Innan helgen kommer. Jag lägger upp dessutom en video nu. Idag.
Men ja, så att det liksom kommer typ 2 stycken i veckan. Det strävar jag typ efter. Så att, ja, det måste jag redigera. För på helgen ska jag till Jakobstad. Och på fredag så börjar vi hålla på med att la upp scenen för musikalen. Så vi ska bygga ihop allt det. Så att jag kommer inte hinna göra någonting på fredag. Utan jag får direkt typ till Jakobstad sen efter. Alltså jag vet inte hur länge det kommer ta. Det kommer typ ta flera timmar. För jag slutar liksom 4 på fredag och sen ännu håller på. Ja, så får se när jag blir klar med det. Men ja, så att jag har morgondagen och idag på mig. Ja, och Blixen tyckte också om... Ja, just det! Alltså den där pastan blev riktigt, riktigt god. Alltså såsen var riktigt nice. So yes, I really recommend the recipe. Glöm inte att följa mig på Instagram så får ni som se allting. För att där har jag liksom länkat recepten nu och liksom tagit bild på lite allt som hände. Men det var ju ett vegetariskt recept så det var ju nice. Det skulle ju funka bara som med. Jag tog och lagade lite kyckling bara för säkerhets skull. Och jag typ tyckte om det där med att kycklingen var för sig själv. Att den hade ingen sås eller så. Det blev som en liten kontrast. Eller det gjorde så att det inte blev lika långtråkigt som jag brukar tycka att det blir med pasta. Så ja, men I really recommend it. Jag misslyckades inte den här gången. You want some popcorn? Nej, slut. Alltså min laddare har gått upp och blivit helt shit. Alltså den funkar inte mer. Så jag måste ta mamsens nu bara. Nu ska jag helt enkelt chilla här i min soffa. Ja, det är en massa lakan och tecken och shit här för att blixten inte ska skit när ni ser. Hur jävla shitigt det blir av att han är här så att I don't want it to fastna på den här. Och allt fastnar skitlätt på den här. Okej, okay, så där nu är klockan 00:06. Så det blev inte riktigt som jag hade tänkt. Videoredigerande eller matte. Kolla istället bilder som jag har tagit för ett tag sedan. Fotoshoot typ förra veckan och jag hade inte gått igenom bilderna eller planerat någonting hur jag ska lägga upp det och det var liksom väldigt många. Ja, det blev att jag ändrade om helt i mitt kommande feed. Jag håller så mycket på med att det ska se bra ut så här och färgerna ska passa och det där, men jag gör ju det för att jag själv vill göra det och jag tycker det är snyggt. Jag har flera gånger försökt att när jag lägger bara bilder, jag tycker det är fint, men min motivation stärks när det är sådär. Jag får till det och det ser som bra ut tillsammans och sånt. Så därför blir det lite grått och tråkigt och sådär. Men det är nu så jag gillar det. Ja, det känns mer som att det finns ett purpose med att lägga upp bilder. Ja, jag lägger typ upp outfit pics och sånt för att liksom jag är intresserad av sånt. Och jag tycker det är snyggt och nice. Oj, det är den här som låter. Men så det fick jag i alla fall gjort. För det behöver jag göra någon gång också. Inom kort så. Ja, det var skönt. Nu ska jag avsluta den här vloggen. Så jag hoppas att ni har gillat att få hänga med på den här vloggen. Idag blev det ändå mycket material, ska jag tro. Så yes, men glöm inte att gilla, kommentera och prenumerera. Och kommentera ifall ni gillar såna här vardagsvloggar. Och glöm inte att följa mig på Instagram. Och så hoppas jag sen att vi syns i min nästa video. Hejdå!